har väl lite vattenfall med en kraftstation. Så hit kommer ju fisken nerifrån. Sen är det stopp. Och nu ska vi fiska i stora tångar. Timo hade en ryckning första kastet, sen gick den på igen men den släppte. Jag har ju svårt att tro att Lennart går tomhänt nerifrån nedre. Han nej. Nej. Nej, precis. Inte Osman heller för den. Nej. Nej, så vi måste slå då. Med varsin stor bumling. Liksom, jag vill ju inte vara ensam nolla kvar efter två dagar. Det är ju pinsamt. Timo har dragit på en fin öring här. Vilken snubbe! En öring! Sitter han. Ja, jag håller han här i. Nu verkar han mogen. En öring. Ja, nu har Bengt fått napp här. En röd. Nej, du. Där. Jo, där är den röding. Vilken jävla lyckos. Det var ju din fisk. Det var min fisk. Förlåt mig. Ja, men vi kan inte hjälpa det. Gubbjävel. Grattis. Tackar, tackar. Och en rätt fin röding också. Platt igen i vatten. Så. Ja. Så fort jag gick härifrån, då högg det för dig. Ja. Och så var det ju min fisk. Ja. Ja. Nej, det var, jag ber så mycket om ursäkt. Ja. Röding 30, 40, 50, lite dryga. Ja, det, ja jävlar. Ja. Det här kan de ju vara jävligt givet med skrallen. Ja. Jag är inte färdig än, men härligt. Åh, Bengt har dragit på en rejäl fisk. En 50 kanske, jag vet inte. Nej, ja, 45. Han försöker håva in. Det blåser jävulesisk. I byarna är det kanske 40 meter. Han försöker med alla sina konser och hova in, men det är inte lätt. Så jag kan dra en uppströms här som jag vill lära. Bra! Bra, Bengt! Tack!
Gratulerar din gamla sota Nisse. Tack så mycket. Det är något i det här mörkret. Nej, kanske inte. Ja. Den här kommer sticka direkt. Oj. Han var pigg. Jaha, här ligger vi i lä, för det blåser utav helvete. Jag och Åse Osman. Det var svårfiskat idag, må jag säga. I natt menar jag. Men i natt är det han eller jag. Klart slut. Han gjorde det? Ja, det är underbart. Enligt skolboken. Och det här blir jättebra. Jag ser här liksom hur jävla fränt det blir. Wow! Ja, den där är okej. Ja. Vad mörk och fin han var. Jag och min krake. Jag höll snubbla på en sten. Så när jag märkte så vart filmningen lite si och så. Vad fan, du har man.